Ganska så stort hopp där ifrån de som åkte tidigare. Ja, det är bara att det är närmare 20 poäng nu till Italien som ligger tvåa i nuläget. Då är det dags för det tyska laget. Team Berlin 1 kallar de sig hemma i Tyskland. De slutade 11 på förra årets världsmästerskap. Och det här laget är faktiskt tyska mästare 17 år i rad. Det är ganska imponerande. Verkligen. De tränas av Gerd Hoffmann och Sascha Harnicke. Och som ni ser så är det en manlig åkare i laget. Det är helt okej. Det är dock inte många män. 10 stycken sammanlagt i det här VM:et. Och det jämför vi då med 389 tjejer. Ja, det är lite skillnad. Det är lite skillnad. De åker in till Just One Last Dance. Just one last dance. Just one last dance. Ja, tyskarna inleder med block. Och här ser vi kubotar blocket som man kallar det när man roterar raderna så här. Det är en svårighetsgrad. Ja, de håller det ganska bra. Samma lätthet och ras som russarna precis. Men jag vet inte vad de kunde,
var olyckligt. Det var ju i en så kallad transition mellan formationerna, så ska jag inte påverka det riktigt lika mycket när det händer i elementen. Men det är klart, det påverkar. Allt påverkar i tiden. Kommer inte undan med något. Det är även så här att det inte bara är elementen som bedöms. Domarna bedömer även fem komponenter som är skridskoteknik, förflyttningar, utförande, koreografi och tolkning av musiken. Så det är verkligen så att allt räknas. Precis. De komponenterna där, det är ju den andra poängen som vi hör här. Poängen där. Först får man tekniken och sen så får man programkomponenterna. Det är viktigt att använda olika delar av isen. Hela isen. Jag har fått båda hållen. Bara åka upp på samma håll hela tiden utan att det är variation. Variation i sport, formationen och... Nu ska vi se här. Nu kommer poängen. Nu ställer de upp sig här. Det blir alldeles tyst här i Skandinavien så fort det är dags för teknisk poäng 24-89. Vi har programkomponent 27-58. En poäng som avdrag där och sammanlagt 51-47. Vilket placerar dem då på andra plats. Flera poäng efter Rysslands första laget. Avdrag där, var det snubblat?